Har du letat efter den perfekta mannen, men kan inte hitta honom? Du behöver inte oroa dig längre. Robotteam presenterar Jesper X2000. Är du trött på all disk? Det finns en Jesper X2000. Är du trött på att plocka bort efter hunden? Det fixar Jesper X2000. Du är sliten efter en jobbig dag. Låt Jesper X2000 ta tur.